show you in Hollywood, whatever he can, if you know. Tjena allihopa, det här är Kenneth Svensson. Kenneth Svensson, vi är tillbaka en hel del. Ni hör ju redan, vi ska mata kossarna lite. Idag så är det inte alla som kör, som sagt, Kenneth Svensson, kom ihåg namnet. Ja, här ser ni lite på vad jag har med att arbeta med idag. Så låt oss börja lite med dagen. Chilla hej! I natt så ligger du över. Kolla den här, John, det är en 3640, vet du. Den här är ju, den är riktigt god. Sen är ju några där borta, min favoriten är ju Macy Ferguson, vet du. En sån ska det vara, men det är en John Deere där borta, 4450. Ja, och ser ni där bak? Ja. Fy fan vad gött. Nu ska vi köra på lite ägg och sen ska vi rulla, vet du. Så, passa på lite snus. Ja, där kommer man med lastmaskin, vet du. Här ser man på. Sen är lite bitare. Ja, jag vet att klockan är 2, det är sen för en söndag kväll. Men ingenting kan ta mig härifrån. Bam, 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 bam. Är man ung som en maskin. När man kan rock and roll saxofon. Bam, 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 bam. Måndag morgon så vi glömma. Det är sen, senare än vanligt. Nej, nu ska jag sitta. Baby lock them door and turn them lights down low. Ja, ser ni här? Ser ni den fina skapelsen? Ja, vad bra att man inte är rädd för hundar. Jag är inte rädd för hundar som jag kan sparka bort. Annars är det inga problem. Ja, allihopa. Och det är så där man ligger brett, vet du. Här ute, det är så vi gör. Med vänliga hälsningar, Kenneth Svensson, Kenneth Svensson. Ja, fick inte av mig lite för vi sitter och håller på med. Vi ska ju leta lite grejer för oss. Ja, men vi kollar, jag kanske har kablarna till dubbla tolvorna. Förresten, jag ska bara säga en grej. Nu är det inte Kenneth, nu är det Tall som pratar. Jag ska, vad heter det? Jag ska filma sen en reklam för Mischa, men jag tänkte bara se det snabbt. Tillbaka. Ja, Kenneth Svensson tillbaka här. Jag tänkte bara se en grej. Här vet nu. Kolla här. Här ska jag sitta, kolla. Ta några bärs, vet du. Och ja, ta några snusen senare ikväll, vet du. Ja. Då lever man livet, Kenneth Svensson. Och det kommer tre luder till mig, vet du. Jag går bra på TikTok. Och ettan lös, det vet ni redan.